Hallå där, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här kommer en första av ett antal videor som handlar om diff-ekvationer eller differentialekvationer som det så fint heter. Det är ekvationer som beskriver samband mellan funktioner istället för mellan värden, vad heter det, alltså tal och variabler och grejer och sånt där. Vi ska lära oss hantera de här och bli lite klokare. Differentialekvationer borde egentligen på svenska heta derivataekvationer för att man använder derivator i diff-ekvationer. Man säger ofta diff-ekvationer istället för differentialekvationer för att det är lättare att säga och gå snabbare. Och sånt här. En diff-ekvation skulle till exempel kunna se ut så här. X gånger y prim är lika med 2 gånger y av x då. Y prim av x och 2 y av x. Så vi har en funktion här, vi har en derivata och sen så är lite gånger och grejer och sånt här. Precis som det kan vara i vanliga ekvationer. Och det här är ett samband mellan funktioner och dess derivata. Och då har vi en så kallad diff-ekvation. En sak som är jätteviktig att kunna, eller att känna till om diff-ekvationer är att lösningen vi får fram är funktioner. Med vanliga ekvationer så är lösningarna som vi får fram tal. Vi har till exempel 3x plus 17, 22, då får vi någon form av lösning. Vi kan lösa ut x ur det här som är ett tal. Med diff-ekvationer, till exempel här, 2y prim av x är lika med y av x, så får vi en funktion som en lösning. Och det här är värt att betona och titta lite närmare på. Vi har här då till exempel lösningen till den här ekvationen är en funktion som till exempel kan vara 3 gånger e upphöjt till 0,5x. Det här kan vi testa om vi vill. Om vi tar och deriverar den här funktionen, då får vi alltså 0,5 gånger 3 gånger e upphöjt till 0,5x, det vill säga 1,5 gånger e upphöjt till 0,5x. Mm-hmm. Och så kan vi sätta in i den här ekvationen, kolla 2 gånger y prim, 2 gånger 1,5 gånger e upphöjt till 0,5x. Det är 3 e upphöjt till 0,5x och det ska vara lika med funktionen vi har från början och det är det också. Så vi kan se att den här funktionen är någonting som löser ekvationen här, vår diff-ekvation. Interesting. Vi kan också fundera på, måste det vara en trea här? Och det visar sig att det måste inte alls det. Det kan vi se senare. En annan sak som är bra att känna till om diff-ekvationer är att de har ordningar. Man pratar om första ordningens diff-ekvation och andra ordningens, tredje ordningens och sådär. Vi kommer bara titta på första och andra ordningens, men man kan teoretiskt sett hitta på hur många ordningar man vill. Ordningar handlar om derivata, om man har första derivata eller andra derivata eller tredje derivata i diff-ekvationer. Så här till exempel, här har vi en diff-ekvation där vi har första derivatan av en funktion med och då är det här en första ordningens diff-ekvation. Här har vi en diff-ekvation där vi har andra derivata med och då är det en diff-ekvation av andra ordningen och det är inte svårare än så. Om du vill så pausa gärna och fundera över de här. Är det första, andra, tredje, fjärde ordningens diff-ekvationer? Se om du blir klok på det på något vis. Så där. Då tar vi och andas en sekund och sen så ska vi titta på vad har man diff-ekvationer till egentligen? Liksom vad är vitsen med att lära sig diff-ekvationer? Så, då har vi andats. Vänta, jag ska dricka lite till också. Så. Man har diff-ekvation till massor av saker. De finns överallt, hela tiden. Och är extremt användbara. Till exempel kan vi tänka oss ett skolboksexempel eller så. En bakterie här har vi som växer med 3% varje minut. Det betyder att tillväxten för den här, om vi beskriver som y av t, tillväxten för den här funktionen, det vill säga derivatan, är 0,03 gånger hur mycket vi har just nu. Och det här är då ett samband som beskriver det här påståendet vi har här ovanför, en ekvation som beskriver en diff-ekvation. Här har vi ett annat exempel. Nativiteten i Sverige, det vill säga hur många barn som föds per invånare, är 1,2%. Det här är nog egentligen per kvinna och då stämmer inte den här ekvationen riktigt. Men strunt i det. Mortaliteten, det vill säga hur många personer som dör under ett år av allihopa, är 0,7%. Det här tror jag stämmer rätt bra med verkligheten. Och invandringen är ungefär 100 000 personer per år. Det stämmer rätt bra med 2013.
Då kan vi beskriva förändringen i Sveriges befolkning. Jag har inte tagit med utvandring, men jag tror att den är ganska försumbar. Förändringen i Sveriges befolkning, det vill säga derivatan av någonting, jag kallar funktionen för y här igen. Den är 100 000, det är så många som flyttar in, plus 0,012 y av t, 0,012 av så många människor vi har i landet, det är de som föds, minus 0,007 av så många som bor i landet, det är de som dör. Och här är då en diff-ekvation som beskriver hur befolkningen i Sverige ser ut, eller så, hur den beter sig. Om de här förhållanden vi kan fortsätta, eller vi räknar med att de fortsätter. Ja, det kan man ha diff-ekvationen till. Och här skulle man kunna då få ut hur y av t ser ut ungefär. Men det ska vi inte göra just nu. Vi bara titta på hur man skulle kunna använda det. Vad har vi mer? Vi har fysikaliska processer. Det här är lite grann av mina favoriter. Det finns till exempel ekvationer som beskriver värmeledning. Hur värme fördelas och sprids ut i en kropp eller ett material. Sådär. Det är en derivata och det är en andra derivata som är ihopkopplade på det här viset. Här har vi en funktion av flera variabler. Det är lite lurigt, så det ska vi inte alls titta på här nu. Men det är en diff-ekvation. Samma sak med vågrörelser. Här har vi en andra derivata och en andra derivata som är ihopkopplad. Och igen, det här är olika variabler, så vi ska inte gå in för mycket på det här. Men det är diff-ekvation som beskriver vågrörelser. Det här gäller för ljudvågor, vattenvågor, elektromagnetiska vågor och liksom alla vågor. Och det är ganska häftigt att man kan beskriva det så här kompakt. Det finns också ekvationer, diff-ekvationer, som beskriver diffusion av partiklar. Om du släpper ner en sockerbit i en kopp kaffe och inte rör om, ska jag säga. Det kanske är dumt för den som var, men då sprids partiklarna ut i vätskan på ett sätt som kan beskrivas med diff-ekvationer. Och tittar man djupt ner på det här så ser man att det här är samma ekvationer som för värmeledning. Och det tycker jag också är ganska häftigt, att liksom samma ekvationer, eller ekvationer för saker som tycks så olika, egentligen samma sak, kan få en att fundera ett varv eller två kring hur det där fungerar egentligen. Sånt kan man ha diff-ekvationer till. Vad mer då? Jo, det finns skitsvåra fysikaliska processer som man beskriver med diff-ekvationer också, som turbulens och luftströmmar och virvlar och sånt där. Kan man få såna här fina bilder som jag hittade på Wikipedia. Som liksom beskriver saker. Ja, jag vet inte riktigt. Det är en fin bild, jag vill använda den. I samband med det här så vill jag också ge en lite tråkig nyhet. Ah, vänta, det kommer så småningom då. För det finns fler saker. Diff-ekvationer finns på massor med ställen. Balanser mellan djurpopulationer. Man brukar ofta ta rävar och kaniner som ett klassiskt exempel. När det är många rävar så minskar kaninerna i antal för rävarna äter upp dem. Så blir det väldigt lite kaniner och då rör rävarna ut och då börjar kaninerna växa. Så man har intressanta kopplingar mellan olika variabler där. Egentligen samma sak. Bakteriestammar och antibiotika kanske så där. Det är kan man lite grann kalla populationer kanske. Antibiotika är väl inte riktigt populationer. Ja, och kanske om det, ja, whatever. Ekonomiska modeller, om man tittar på priser för olika saker, råvaror och aktier och valutor och sånt där, så kan man använda diff-ekvationer för att beskriva dem. Väderprognoser, kemiska balanser och min favorit, kvantmekanik. Där finns det diff-ekvationer överallt. Och gör att vi kan förstå liksom, världen från de minsta beståndsdelarna upp till liksom, psykologiska processer till och med och ekonomiska modeller och grejer. Det är ganska häftigt. Men det finns en tråkig nyhet. Rätt många diff-ekvationer kan man inte lösa algebraiskt. Vi kan inte liksom räkna fram för hand att funktionen ser ut på ett visst vis. Det man får göra istället då är att använda numeriska metoder. Det vill säga man sätter en dator och räknar ut hur ser den här funktionen ut ungefär. Så tar den och liksom gör en approximation. Man kan lite grann tänka att man får en funktionsgraf som är pixlig. Vi får den bara med en viss upplösning och vi kan liksom sätta en dator på att räkna ut ännu bättre upplösning, ett steg till och ett steg till om vi vill det, men vi får aldrig någonting som är riktigt exakt. Den roliga nyheten däremot är att vi ska jobba med diff-ekvationer som går att lösa algebraiskt. Vi kommer att ha de snygga fina lösningarna i den här kursen.
Det är matte E förresten, om det är någon annan som råkar lyssna på det här. Det kan vara värt att nämna också att förr i tiden när man fick en diff-ekvation av ett problem så tänkte man, shit, det är kört, det här är för svårt, vi kan inte lösa det. Nu för tiden så liksom sätter man datorer på att tugga de här grejerna. Så om man bara kan formulera en diff-ekvation så har man i princip löst problemet. Så sätter man en dator på att göra resten. Det är kul. Vi ska säga någonting om randvillkor och begynnelsevillkor i den här videon också. Men vi tar en liten andningspaus först. Håll i dig. Så. Randvillkor och begynnelsevillkor. Vad är det här för någonting? Om vi kollar på de här bakterierna som vi hade innan. Här har jag tagit fel variabel. Det ska vara T här förstås. Säger vi att de växer med 3% varje minut. Då har vi förändringstakten, det vill säga derivatan, är 0,03 gånger så mycket som vi har. Och tidigare så satte jag in, det skulle vara, jag hade 0,5, ja, spelar mindre roll. Här, lösningen kommer vara en funktion som är e upphöjt till 0,03 gånger t. För när vi deriverar den här så kommer den 0,03 plutta ut framför. Så derivatan som vi får är 0,03 gånger funktionen vi hade innan. Och det spelar ingen roll vad vi sätter det här framför. Om vi tar 5 gånger någonting eller 1 gånger någonting eller minus 10 gånger någonting. Spelar ingen roll. Vi får en lösning som stämmer hela tiden. Om du inte känner dig säker på det här så testa att derivera det här. Och det ska du alltid göra nästan med diff-ekvationer. Testa att derivera för att derivera är lätt. Du kan göra misstag när du integrerar saker du kommer vi att se senare. Men att derivera och testa sina lösningar, det är faktiskt enkelt. Men det här C:et här, vi kan sätta vad vi vill framför det här e upphöjt till 0,03 t. Hur ska vi tackla det då? Jo, om vi råkar veta någonting mer om den här funktionen eller de här bakterierna. Till exempel att efter 100 minuter så har vi 1 miljard bakterier. Då kan vi bestämma den här konstanten. Innan dess så kan vi inte riktigt göra det. Och det kallas att vi har här, innan vi bestämmer konstanten, när de här fortfarande är generella, så kallas det att vi har en fullständig lösning, om jag inte har fel. Så då kan vi använda något som kallas för randvillkor eller begynnelsevillkor för att bestämma de här konstanterna. Och det är då till exempel att vid t lika med 100 så har vi 1 miljard bakterier. Vi tar ett exempel. Ett annat exempel. Varför tar vi inte ett första exempel först? Jo, men vänta, det gjorde vi. Här har vi. Andra derivatan för en funktion är lika med 4. Då har vi en lösning som ser ut så här. Då bara säger jag det. Och vi kan veta det genom att testa den här lösningen. Vi deriverar den här 2 gånger. Vi ska ha ybis här. Då kommer den här konstanten försvinna när vi deriverar en gång. Då får vi 2 gånger 2x, det vill säga 4x, plus c1, för det här x försvinner när vi deriverar. Så har vi 4x, det är första derivatan. Deriverar det en gång till, då försvinner det här x och vi har bara 4 kvar. Och då vet vi att det här stämmer. Och de här två konstanterna spelar alltså ingen roll. De kommer försvinna när vi deriverar 2 gånger. Intressant. Det här är en andra gradens diff-ekvation och vi har 2 stycken konstanter att titta på här. Och det är inte så konstigt. Det visar sig att det här är ett mönster som vi kan använda. Om vi har... vi kommer få lika många konstanter att bestämma som vi har gradtal på vår diff-ekvation. En andra gradens diff-ekvation har 2 konstanter som vi ska bestämma. Eller som vi kan bestämma. 2 frihetsgrader kan man prata om. En första ordningens diff-ekvation har 1 frihetsgrad. Och då behöver vi randvillkor eller begynnelsevillkor för att bestämma dem. Begynnelsevillkor är egentligen bara ett specialfall av randvillkor, skulle jag säga. Nu, jag har inte det här 100 000% säkert för mig, men jag skulle säga att begynnelsevillkor handlar om hur systemet ser ut vid t lika med 0, eller när liksom, funktionen startar på något vis. Allting annat kan man, eller alltihopa, kan man kalla för randvillkor. Begynnelsevillkor är bara ett specialfall av randvillkor.
Det kan hända att någon annan tycker annorlunda och då får du gärna lyssna på dem också. Så, det var det. Diffekvationer, första genomgången. Hoppas du känner att det här är någorlunda tydligt. Vi ses. Hej då. Och kolla förresten gärna i länkarna till den här videon så kan du hitta fler videor och grejer. Det blir säkert bra.